Tjena, alla. Kan vi inte bara låtsas att jag har något häftigt intro som alla andra om musik och grejer? Dagens skor är försenade. Och eftersom de är försenade så tänkte jag att om det inte lönt att göra någon video, om det är ju totalt ointressant. Men så hemskt sena är de inte. De släpptes i lördags och idag är det fredag. Det är bara jag som är van att ha skorna. Helst dagen innan de släpps. Men jag ska inte klaga för att detta kan vara det mest smärtfria par skor jag har köpt. Tack vare Retail Gang, ännu en gång. Jag ville ha skorna, de andra grabbarna brydde sig inte om dem. Charlie sa att alltså skorna är inte från Calrose, men Charlie som jobbar på Calrose har skickat dem till mig. Och jag sa till honom, du behöver inte bry dig om kartongen, men han sa, en riktig sneakerhead skickar inte utan att det är double box. Så det tackar jag för. Vad var det nu jag skulle säga? Ja. Skorna släpptes i lördags. Jag hade varit vaken söndags hela natten. Charlie sa att Pierre, vill du ha skorna så kan jag gå upp tidigt och köra till dig. Så nej, alltså hur tidigt då? Ja, de släpps klockan 9, säger att jag behöver vara klockan 8. Så sa jag, ja om du verkligen vill, men är inte det onödigt att gå upp så tidigt? Och så sa han, Pierre på lördag, jag är på gymmet klockan 6 annars. Så det är ingen fara för mig, det blir en lång morgon. Jag kan till och med käka frukost i god tid innan jobb. All right. Så han ringde mig och sa, Pierre, där är några före kön, men det är ingen som har din storlek. Swisha mig pengar. Det gjorde jag hur smidigt som helst. Så tack än en gång till Retail Gang. Och Charlie glömde lägga ner klistermärkena till mig som jag så gärna ville ha. Det gör ingenting. Skorna är faktiskt snyggare än jag trodde. Som sagt, jag har skrivit ett jättelångt inlägg om skorna, så därför tänkte jag att det är inte lönt att säga någonting om dem. Där står allt. Men under den här veckan som har gått, där folk har tagit för givet att jag redan har haft skorna, vad mycket var det i lådan, så har alla frågat om det här svarta. Är det glittrigt eller är det lite glittrigt, är det mycket glittrigt? Och de reviews vi har sett har varit på tjejstorlekar av någon anledning. Och jag tänkte kanske att, för på de gamla så är detta här bara mocka, alltså det svarta. Inte ens mocka tycker jag, alltså det är väldigt, väldigt korthårig mocka i så fall. Och det man då ser på bilderna är väl då bara att liksom, ja, det blir lite damm och sånt som sätter sig. Men dessa är glittriga. Detta är då Air Jordan 9 OG som jag kallar dem, för detta är den första färgen som denna modellen släpptes i. Och sagt, jag har ett långt inlägg om det. Playoffs är det någon som kallar dem också. Men nu i år så kallas de för Space Jam. Och skillnaden då i år är att de verkar vara rätt så mycket glittriga än tidigare. Inget fel i det. Jag gillade det, men det var bara lite mer än vad jag hade väntat mig. Jag tog på mig en UV-lampa för jag tänkte att vi liksom, om det nu inte syntes så skulle vi locka fram det med den. Men jag tror ni ser tydligt att det syns. Vita sömmen lyser i UV. Och rätt så häftigt. Ja. Skån då. Jag har inte brytt mig om Jordan 9 innan. För att jag tycker att svart och vitt är tråkigt tycker jag. Och sen då de andra som jag har velat ta. Alive och ja, jag har skrivit det i inlägget som sagt. Snöra lite annorlunda. De har bara varit liksom editions och specialmodeller och så vidare. Så att jag har inte brytt mig om Jordan 9 innan, men nu så tycker jag att jag vill ha alla Jordans i OG-färgen, alltså det vill säga den första färgen som modellerna släpptes i, oavsett om tungan också lite annorlunda.
oavsett om jag tycker de är tråkiga eller inte. Men jag ser direkt ett par skillnader jämfört med dem. Alltså jag har ju hållit de andra i hand. Nike Air där inne, eftersom det är en Retro Master istället för en Jordan Jumpman. Snöret är helt säker på att det är annorlunda. Detta är mer bomullsaktigt. Tidigare på Jordan 9 har det varit, jag vet inte om det är nylon eller vad det är. För att, som sagt, i inlägget som jag ska länka till. Jordan 9 är första modellen som hade sådana här one hand lace. Liksom att snöret löper fritt i hålorna. Och med nylonsnöret så gjorde att det gled liksom extra snabbt. Om jag bara så här så ska hela skon spännas jämnt, någorlunda jämnt. Jag tycker nästan att de här, de som jag kallar för tänder, att de sticker ut lite mer och jag tycker det är snyggt. Jag har för mig att på de andra, alltså det är flera år sedan nu, det är 2010 kanske. Så var de kortare, alltså de följde mer lädret på skon. Men nu sticker de fram lite mer och jag gillar det, det ser ut som tänder. Snöret är annorlunda. Tungan tror jag är annorlunda. Alltså tungan är ju ingen tunga på dessa heller, för det är en hel strumpa som i de flesta basketmodeller. Men jag tycker att den känns lite annorlunda. Mjuk och skön. Lädret, som alla säger, var så här jätteimponerande bra. Visst är det bra, men inget jättemärkvärdigt. Men det är en snygg sko. Jag kommer absolut använda den. Nu kommer jag ha den på mig idag. Rött, vitt, det funkar, svart. Kanske ska byta klocka bara. Men det är en snygg sko. Snyggare än vad jag trodde. Glittrigare än vad jag trodde. Men det gör ingenting för min del. Jag vet att många av er som har frågat mig har liksom varit rädda för det glittriga. Det var samma med 72-10-erna, Jordan 11-erna där. Det var många som struntade i dem just för att de var glittriga. Jag tycker om dem och kommer att strunta i Space Jam just för att 72-10 är glittriga och Space Jam ser bara tråkiga ut. Jag tycker om att synas. I like to shine. Men jag är positivt överraskad i skon i liksom helhet. Läderkvaliteten bättre än tidigare, absolut, men inget. Så här ska det vara. Det är ingenting som vi ska tycka, wow, vad snälla Nike har varit som har gett oss så här bra läder för bara 2000 kronor. 2000 spänn och lädret är helt okej. Det är glittrigare än tidigare, det är de. Annat snöre, jag är rätt säker på att det var nylon innan, nu är det bomullssnöre. Det gör ingenting, men ja, det är annorlunda bara. Och så har vi då Nike Air där inne som ni inte kommer att se. Istället för en Jumpman. Jag tror inte att det är någon annan skillnad på dem. Men en snygg sko. Jag är så tråkig att den här veckan då jag har väntat på skorna. Så har jag liksom typ tröttnat. Om inte jag har skorna helst dagen innan de släpps. Eller i alla fall samma dag. Så ja, lite hypebeast över det är det. Men... sen, till nästa helg så har det hunnit komma andra skor, om man har hunnit glömma. Jag har redan köpt, sen jag köpte dessa har jag redan beställt 2 eller 3 andra par skor. Jag vet inte vad jag ville komma fram till, men jag kommer använda dessa skorna. Jag trodde inte jag skulle använda dem, jag trodde jag skulle få hem dem. Och så tänkte jag, nu är jag en vecka sen, det är ingen som bryr sig om en video. Jag kan strunta i videon och så bara ställa dem på hyllan helt enkelt. Men en video blev det, en tråkig video. Jag har ett bra inlägg där med något som jag ska länka. Och skorna är jättesnygga. Jag ser, jag givetvis ska köra en on-foot. Jordan 9 har nu aldrig varit några problem i storlek. De är true to size. Kan inte minnas att de ska vara svåra att ta på sig eller smala eller någonting sånt. Men vi får se hur dessa är. Som till exempel 10:an som då kommer efter dessa givetvis.
Jag tycker att de är lite tajtare, för jag för mig att strumpan i trean upplevs som tajtare än dessa. Som sagt, jag har inte haft ett par nio på dem på flera år. Men av det jag vill minnas, tiorna har jag ju, som jag använder nu i min rodd. Nej, det gör jag inte alltid. Nej, det gör jag. Jag har tio, men de används inte. Men tiorna känns lite smalare och ser bredare ut. Dessa ser smalare ut, men det borde inte vara ett problem. Men vi kör någon fot. Skorna var inga svårigheter att ta på sig. Du bara drar i hiltäven så att strumpan följer med. När de väl är på foten så är de lätta och snurrar åt, och bara drar du så snurrar de sig. Lite, alltså nu är det mitt eget fel. De tar emot lite här längst ut, som jag alltid gör på mina breda fötter. Men jag ska ju egentligen ha en 46 2/3. Detta är en US 12, en vanlig 46. Alltså, de är true to size, inga problem med det. Har du breda fötter som jag har, så vill du kanske gå upp lite, men 12,5 eller då 46 2/3, den storleken är jätteovanlig. En 12 funkar, man får väl bara gå in i dem lite. Jag hade absolut inte gått upp till en 13. De är true to size, inte ovanligt smala, utan jag är van vid detta. Snygg sko. De är inte så snygga, jag ska visa. Alltså det är ju jag som ser mina skor själv ofta, så jag tycker inte att de är så snygga ovanifrån. Men de är snygga på. Absolut. Sen kanske de inte är så farligt glittriga ändå. Alltså nu har jag ju jättestark lampa när jag filmar, men de är nog inte så jättefarligt glittriga. Jo, där syns det. Ja, jag gillar det i alla fall. Air Jordan 9 OG Space Jam. Svartvita, skitsnygga. Och så just det, tumme upp, tack.